Det här är alltså en av årets, eller årets bästa galapremiär. Det är premiären av nya Bond-filmen och jag har ju varit på premiär ett antal år. Jag skulle ranka den här som faktiskt en av de bästa i nutid. Vad är det som gör den här festen så otroligt speciell? Dels att det är Bond, för att det är så pass stor film. Sverige, Stockholm, Paris och London är de tre städerna som är Europa-premiär. Men sen är det också det att det är den här glamorösa delen, att det är Vinterträdgården Grand Hotel och att det är den här gräddan av kändisar. Det är ministrar och det är gräddan av svenska kändiseliten. Då är det premiärfest. Vad tyckte du om den nya Bond-filmen? Jo, det var underhållande. Det var spännande. Och det var Bond liksom. Om du ska ranka den här jämfört med tidigare Bond-filmer? Lite svagare än förra, men det är fortfarande en av de bättre på länge. Om det skulle behövas en svensk James Bond, skulle du kunna tänka dig att ställa upp? Ja, alltså, vore det inte roligare med typ så här Filip Hammar eller... Ja, Filip Hammar eller Fredrik Wikingsson, tror jag. Författarinnan Camilla Läckberg sa tidigare ikväll att om någon svensk skådespelare skulle spela Bond så skulle det vara du. Ja, men det tackar jag väldigt mycket för. James Bond är väl fantastisk som karaktär och som filmkaraktär, film... Man vill ju bara, vem fan vill inte vara James Bond? Och vem fan vill inte ligga med James Bond? Vi säger att någon av bovarna i Bond-filmen åkte dit. Vem skulle du helst vilja försvara? Jag skulle säkerligen vilja försvara samtliga, för de var ju tillräckligt stora skurkar så de behövde säkert en bra advokat. Vill du bjuda på några detaljer här från festen? Vad är det i drinkglasen till exempel och på borden här? Självklart så är det Bollinger champagne. Sen är det också vodka martini. Senare kommer det bli Avec har jag hört, den finare Louis Trevon konjaken. Och vi får väl se, det kanske kommer lite överraskning också, har han sköna lovat mig. Jag hoppas mycket av den här kvällen.